Ouais. Si, y a deux. Klimp, sätt igång någon klimp. Vad är du? Va? Åh oh, nej, nej, gig. Jag hatar att spela det här suget. Du sa, kom ner här nere, så hoppar du ner, tänk. Why you back? You was free to go, but you came back. Ja. Nej. Vad jävlar du då? Mm. Öppna dörren då. Och sen low-klimpa igenom den. Nu kommer jag igen. Dreams come true in this place. Just a dream about my death. What the fuck? Ha ha ha. I forgot that only my dreams come true. Okej. Vad ska jag göra? Ah, här låg ett massa vapen. Jag tog på den dig då. Okej. Nej men, och tack för att du tar den när jag har pissat lite uppe. Ja men, du tog, eller vad heter det? Hur mycket hade du? Jag hade 225. Nej, är det Post Malone? Eller vad heter han? Vad heter han? David Guetta. Akta dig för David Guetta. Woho! Va? Du hade piss.